Tjallopa, idag så spelar vi Minecraft igen. Sorry för att det inte har kommit upp någon video på länge. Jag har inte haft tid. Det har varit strul med mina inspelningar och så. Och jag har försökt att ladda upp lite League of Legends, men det tar ungefär, kunde ta 15 timmar för mig och... Nej, det gör det inte, men i alla fall typ 7-8 timmar att ladda upp en video, så att... Jag orkar liksom inte, alltså, vänta så länge, så att, ja, och den var inte indelad i delar, men jag funderar på att dela upp den i delar och sen lite upp den, jag vet inte. Men i alla fall, så det här var vad vi hade sist, vi var ute och jagade monster, för mig, jag minns det, och i det här avsnittet så vet jag inte vad vi ska göra, kanske... Ja, vi ska ju börja med att ta upp ut det som vi behöver. Sådär. Sen ska vi ha lite trä. Vad det vi behöver. Kanske lite sten också. Okej, så. Som ni ser så har vi ingen iron, så att i det här avsnittet så ska jag bygga en stege. Nej, men jag ska fixa en gruva så att vi kan få lite material. Ska se. Där. Och sen. Ska bara fixa det här för att det ser uselt ut. Ska se. Oj, det är bara två i. Jag vet. Och ja. Det har som sagt inte kommit upp så mycket videos. Som ni har märkt. Men i alla fall. Jag sa nog det här i de videoserna som jag tänkte ladda upp. Men, eller jag kanske la upp det. Jag kommer inte ihåg. Men tack så himla mycket för... Vad är det? 7 prenumeranter, eller om det var 8, jag tror att det var 7. Så tack så jättemycket för det, det hjälper mig verkligen mycket och ja, det är riktigt schysst att ni prenumererar på mig och sånt. Jag uppskattar det väldigt mycket. Så ja. Nu ska jag bara fixa lite här nere. Jag vet inte, 9 grottor, men jag brukar göra så att jag gräver ner ett litet hål så här i marken. Ja. Jag ska kolla så. Jag har 500. Shit. Hur länge sedan jag hade så här över det för fisk. Ja, men. Ja, så jag brukar liksom göra ett hål rakt ner med trappsteg eller stegar. Och sen brukar jag göra trä runt hela. Det tycker jag blir ganska snyggt. Så brukar jag göra mina, jag vet inte hur ni gör, men ja. Och jag kommer göra en special för 10 prenumeranter. Och jag vet inte vad det kommer vara, men det kanske kommer vara att jag börjar spela något nytt spel eller något sånt, jag vet inte. Ja. Men i alla fall. Ska vi se. Varför inte ta bort det där och det där, det är helt onödigt eftersom det syns ju inte, så att jag brukar inte liksom ta bort det som jag tycker, alltså, är helt onödigt. Så i alla fall. Och jag sa att jag skulle mina i avsnittet, men det verkar inte som att det blir något sånt. Blev det just ojämnt nu? Jag tror att det blev det. Ja, vi har inte tillräckligt mycket, tror jag. Det var ju fint. Okej, då ska jag ut och ta lite ved bara. Köpling. Så. Där. Jaha. Där borde jag se klart nu. Ja.
Kan de? Okej. Jag har inte kört på den här världen någonting, så att ni vet. Och jag vet inte om ni vill att jag ska bygga någonting så här i förväg och så visar jag sen vad jag har byggt. Jag vet inte om det blir kul för er att se, men... Ja. Eller för dig, eftersom att det inte är två personer som kollar samtidigt, men... Ja. Ska vi se. Här tror jag. Varför jag inte tar de här andra? Det är för att det är sådär annorlunda och det ser konstigt ut. Jag tycker inte att det är så snyggt. Och just det, jag kommer bygga en träkoja också lite senare. Och så att ni vet, för om jag får lite mer prenumeranter, då kommer jag göra stö... Alltså, ska jag säga det? Alltså, beroende på hur mycket prenumeranter jag får. Om vi säger att nu får jag kanske snart 10, jag vet inte om jag får det, men om jag får det så blir det en special. Och den blir inte så här jätteenorm, utan den blir liksom en ganska liten special. Och sen så kommer jag då... nästa gång, alltså om jag får typ 30 till exempel, eller 50, då kommer jag göra mycket större special, alltså typ att jag gör något annat. Oj. Ja. Shit, jag hatar den där laggen, jag vet inte vad som är. Men i alla fall, så som sagt, så då kommer jag ladda upp lite så här större specialer och lite sånt beroende på hur många prenumeranter jag får. Så att om jag säger att jag skulle få 50, det tror jag inte att jag får det då, men om det skulle hända så skulle jag verkligen ladda upp så här ett riktigt himla stort, eller inte så här extremt stort, men i alla fall lite större special än vad det kommer bli nu när det är 10. Det kommer bli en special. Det kommer vara ganska bra tror jag för er. Men den kommer inte vara så här stor, alltså den kommer inte vara världens största liksom. För att 10, det är inte så där extremt mycket och det är inte extremt lite, men i alla fall. Så får vi se hur långt den här kanalen kommer. Den kanske kommer långt eller den kanske kommer lite sådär kort. Men just det, en fråga som jag gärna vill att ni besvarar på, det är att ska jag använda mitt vanliga konto som jag har på League of Legends, eller tycker ni att jag borde... för jag har ett annat konto som heter Swedish Gamer HD, men det gjorde jag typ för några dagar sedan, så att det är liksom, det är typ level 3 tror jag, för jag körde på det idag och mitt vanliga konto har blivit så här avstängt, jag vet inte varför. Jag tror att det var för att jag livade eller något sånt från en match, för att jag var tvungen att lägga mig eller vad det nu var, jag kommer inte ihåg. Och då blev jag alltså avstängd. Oh shit, nu har jag huggit. Nu har jag vedat, tänkte jag säga. Ja. Nej, men nu har jag hämtat massa trä, så att nu... Vänta. Var det på den här världen som vi typ inte hade någon mat? Jep. Okej, men... Alltså, lagg. Hatar det där lagget som har kommit lite då och då. Ja, jag vet inte vad det är för lagg, men... Det är ett irriterande lagg. Och jag vet inte varför jag hugger trä, fast jag inte skulle göra det. Jag ska sätta ut den här igen bara. Inte glömmer det. Så då ska jag bara hämta mat. Och den här videon kommer inte komma upp samma dag som jag gör den. Idag är det, vänta, jag ska bara kolla det. 14 september. Och eventuellt så kommer den, nu fick jag Facebook-sak. Eventuellt så kommer den upp den 15, alltså imorgon. Men jag vet inte om den gör det. Det är inte säkert, men om jag har tid så kommer jag nog lägga upp den här videon imorgon. Jag får nog den färdigredigerad idag och sen så laddar jag upp den imorgon. Eller det är inte säkert att jag hinner det, för klockan är nästan 11. Så vi får se. Eller 10 eller vad det nu är, jag orkar inte kolla. Men i alla fall, vad var det vi skulle göra? Just det, mera sådana här trappsteg. Fy fan vilken retard jag är. Gjorde jag... Oh my god. Jag gjorde en dörr istället för en trappa.
Det var ju väldigt, väldigt lyckat. Okej, men i alla fall det här. Och förresten så kommer jag inte ladda upp över, vad blir det? Över en kvart. För att det blir så här riktigt, alltså det tar hur lång tid som helst för mig att ladda upp dem. Jag laddade upp klockan, jag tror det var 3, och sen så klockan, jag tror det var 10, la jag mig. Och videon hade fortfarande inte laddats upp till YouTube. Så att, ja. Så i alla fall, nu ska jag redigera den här videon och lägga upp den snart. Så att, ja. Ska jag ta bort det taket här. Eller inte taket, men det fula jorden som är som tak. Och sätta dit, alltså. Jag är så, men. Så. Så. Och sen ska jag snabba mig så att jag hinner avsluta den här videon bara. Så. Ja, något sånt här. Så kommer jag kunna. Ja, i alla fall. I nästa avsnitt så kommer jag nog sätta hit sådana här trappsteg. Och utforska en grotta. Eller hittar vi ingen? Nej, du, det vill vi visst inte. Men i alla fall, jag kommer leta efter en grotta och jag kommer kanske skaffa lite mat innan jag spelar in. Jag vet inte, men kanske. Så i alla fall, ha det så bra. Vi ses i nästa video. Hej då!